och hjärtligt välkomna till kursen Tillämpad webbutveckling eller TWE200 som kurskoden är. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min gode kollega Patrik Bernadsson så kommer vi att hjälpa till under den här kursens gång. Så vad handlar då kursen Tillämpad webbutveckling om? Faktum är att svaret på den frågan, den vet du bara själv. Vi kan se den här kursen Tillämpad webbutveckling som lite grann av gesellprovet efter den här utbildningen. Vi har ju inget riktigt gesällprov såklart, men i den här kursen så kommer vi ganska nära det där. I den här kursen så ska du tillämpa saker som du har lärt dig och eftersom det är en kurs på högskolan så ska du dessutom såklart lära dig någonting nytt också. Det är någonting som du ska lära dig, någonting som du ska lära dig utöver det som du redan har fått lära dig i kursen. Tanken är att du ska få en liten inblick i hur det är att arbeta i den här webbranschen. Du ska få en liten försmak av hur det är att jobba i den här webbranschen. Kursen går ut på det att du som egen individ ska välja ett projekt och det här projektet är det projekt som du ska jobba med genom kursens gång. Helst, absolut helst så vill vi att du jobbar mot en extern partner. Låt oss säga att du känner till antingen om du har någon vän som har någon exempelvis företag eller om du erbjuder dina tjänster till ett företag eller på något sätt så ser vi gärna att du har en extern part som du gör det här projektet emot. Det måste inte vara en extern part men vi ser väldigt gärna att det är det för det finns en del saker att lära sig av att arbeta med en extern part som man bara kan lära sig när man verkligen gör det så att säga. Det Projektet som ni gör på den här kursen, det måste inte vara en enormt stor sak. Eh, vad det är för någonting som projektet handlar om, det, det väljer ni själva. Eh, vanligt är att man väljer exempelvis att fördjupa sig inom åt eller att man väljer att fördjupa sig inom Wordpress eller React eller någonting. Jag vill Gärna att ni väljer er att fördjupa er inom någonting som kanske inte fanns med i utbildningen eller någonting som fanns med fast ni skulle gärna velat att det fanns med ännu mer om det så att säga. Det är en fördjupning inom någonting. Det kan vara react eller angular eller ja, orden bara haglar här. Så ni ska göra ett projekt och vad projektet handlar om, vad ni väljer att fördjupa er inom, det väljer ni själva. Och Det är inget krav att ni gör det här mot en extern uppdragsgivare men vi ser gärna att göra det. Det finns så mycket man kan lära sig genom att göra det här mot en extern uppdragsgivare. Så! Kursen den består alltså av ett stort projekt och vad projektet är det är någonting som ni antingen kommer på själva eller har en extern part som hjälper till med att leverera vad det är för någon content som ni vill ha och hur det här ska presenteras. När ni är klara med projektet så laddar ni upp projektet och en liten dokument om det hela, en liten slutrapport. Och den laddar ni upp på Canvas i vanlig ordning. Jag vill under tiden ni gör projektet vill jag även veta hur det går för er. Hur ni ligger till, vad ni har haft för reflektioner och tankar, problem, eh, lösningar, saker och ting. Jag vill veta hur jobbet har förflutit senaste veckan. Så därför skulle jag vilja ha in en veckorapport också. Eftersom kursen går på halvfart så blir det veckorapporten varannan vecka naturligtvis. Allt sånt där finns i schemat. När det är dags att lämna in en veckorapport så kommer ni att på Canvas skriva ett textinlägg och det här textinlägget blir då eran veckorapport. För ni sätter igång med projektet så vill jag även att ni lämnar in en liten projektidé där ni beskriver vem ni har tänkt att jobba emot och vad ni har tänkt att göra för någonting. Så att eh, vi får den där lilla projektidén godkänd. Så då, då kollar jag så att det verkar handla om någorlunda rätt område och kanske ge lite feedback på om det kanske är för mycket jobb eller för lite jobb eller vad det nu kan vara för någonting. Nu är det ju så att eh, för att få godkänt på den här kursen, eller väga på den här kursen, så ska man då ha lämnat in en projektidé, fem stycken projektrapporter och en slutrapport med en tillhörande webbadress. Det är det som jag vill ha in av er den här kursen för att det ska bli ett godkänt alternativ i slutet. Så det är det som jag vill ha in så att säga. Vad ni väljer att fördjupa er inom, vad det är för område som just du väljer att gräva lite djupare inom, det, det vet ju som sagt bara du. De lärarna, det vill säga jag och Patrik på den här kursen, vi... Ja. Det finns väl vissa saker som vi kan så att säga, men sen så finns det en hel del saker som vi inte kan också. Så räkna inte med att om du väljer att fördjupa dig inom något jättekonstigt litet område. Räkna inte med att jag och Patrik kanske kan det här rakt upp och ner. Vi kanske inte är helt allvetande orakel. Så det kan mycket väl vara så att ni väljer att fördjupa er inom någonting som som vi inte kan helt enkelt. Det är inget konstigt. Webbranschen fungerar på det sättet hela tiden. Man lär sig att eh, googla fram saker och hela branschen som vi lever i den kännetecknas ju verkligen av att det kommer nya tekniker jätteofta. Och det är mycket möjligt att eh, lärarna på kursen inte har järnkoll på det, just det som, som just du har valt så att säga. Så då kan det mycket väl bli så att du får helt enkelt lära dig det där alldeles själv. Den här skolans profil är ju arbetsintegrerat lärande och den här kursen är en av kurserna där vi verkligen sätter det där på pränt. Ni får verkligen jobba arbetsintegrerat under den här kursens gång. Om det är så att ni behöver lite hjälp i kursen så finns det ju naturligtvis handledning att tillgå. Vi har ett kursforum. Där ni gärna får ställa frågor och där kommer vi att svara på frågorna också. I värsta fall så kan man ju skicka mejl och fråga saker och ting också. Och vi har handledningstider. Jag tänkte ta och visa lite grann hur man kommer åt dessa handledningstider. Så om vi tittar på kursens diskosida och klickar på kalendern finns det en knapp här ute där det står “Hitta möte”. Kursen är “Tillämpad webbutveckling”. Då ser vi här att nästa tillgängliga möte är den här 3 13 november, så vi hoppar till den 13 november och hittar här handledningstider. Låt oss säga att klockan 20 över ett vill jag handledas, så då trycker jag på den knappen. Och jag får upp att eh, vi kommer att vara på den där platsen. En webbadress och den kopierar jag. Och så tar jag och trycker på knappen reservera och sen så är den där tiden bokad. Så på det sättet gör jag för att eh, boka mig en handledningstid. Via Canvas-sidan som kursen tillhandahåller också. Så har vi de vanliga sakerna med kursplan och schema och så vidare. Ett kurs-pm. Jag har de två modulerna. De kommer jag tillbaka till alldeles strax. Det är två stycken moduler i kursen. Det är helt enkelt en gammal student som jag har intervjuat om hur det är att jobba i webbranschen. Och här under uppgifter så finns det de här rapporterna som ska in. En kortare projektbeskrivning. Veckorapporterna. Och slutligen slutprojektet. För att göra det här så när ni har kommit fram till eran projektbeskrivning, så trycker du helt sonika på projektbeskrivning, lämna in uppgift och skriver helt enkelt det som du hade tänkt att ha med på just din eh, projektbeskrivning helt enkelt. Så på det sättet fungerar det där. Eh, Klienterna i kursen, vem ni ska jobba emot, det är ju någonting som ni fixar själva. Sist gång vi hade kursen så gick det bra och den absoluta majoriteten av kursdeltagarna hittade externa partner att jobba emot. Några enstaka hittade aldrig någon extern part att göra någonting emot, så då hittade de på ett eget projekt eller de kanske hade ett eget projekt i bakfickan som de ville göra. Så någon gång så bör ni komma underfund med någon som behöver en webbplats. Så, så det tror jag löser sig. Det brukar det göra. När ni arbetar mot en extern part så kommer ni att upptäcka saker och ting som ni kanske inte har upptäckt hittills i den här utbildningen. Eh, ni kommer att stöta på tillfällen där er uppdragsgivare har sagt att han ska skicka lite bilder och han ska skicka lite text och han ska göra dittan och han ska göra dattan eller hon för den här delen också. Och ni får aldrig de här grejerna, ni får aldrig de här bilderna, ni har väntat på de här bilderna och den här texten i en och en halv vecka men det är liksom, det har aldrig kommit alla sådana saker har vi varit med om hundra gånger tidigare. För vi som är lärare på kursen som sagt, vi, vi har jobbat i webbranschen. Vi vet hur det går till där så att säga. Klienten har inte hört av sig och så vidare. Så om sådana saker händer, då får ni helt enkelt hitta på något bra sätt att lösa det på. Sätta lite press på uppdragsgivaren till exempel. så. Det som ni kommer att stöta på är hur ska ni liksom komma framåt även om kanske inte uppdragsgivaren hör av sig. Eh, kanske är det som så att i framtiden så finns inte läraren att fråga heller. Då får ni helt enkelt komma på en lösning på det här problemet själva så att säga. Så det har varit lite oklart vet jag tidigare år att, eh, att lärarna kanske inte kommer med den här färdiga luntan med lösningar liksom men en del av kursen handlar om att ni ska själva se till att komma på lösningar när ni verkar ha kört fast på något sätt. I kursen så är det ju ett eget arbete som ni ska göra. Ni väljer själva vad ni vill jobba emot. Av den anledningen så har vi liksom inte förberett massa kursmaterial om dittan och dattan för vi vet ju som sagt inte riktigt exakt vad vi kommer att behöva material inom så att säga. Jag har gjort ett par intervjuer med en eh, gammal student som vi har haft som nu numera jobbar över branschen och eh, de två intervjuerna blir helt enkelt eh, lite inspirationsmaterial om vad kursen kan tänkas handla om. Eh, det är inte så mycket handledning. Det är inte så mycket moduler. Ni får gärna som sagt skriva frågor i kursens forum på disk på på canvas. förstår jag nästan. Ni får gärna ställa frågor där och ni får komma på handledningar. Och det första ni ska göra är att eh, Kolla av marken. Vad är det för någonting som jag vill lära mig? Vad har vi för uppdragsgivare som kan tänkas att tillhandahålla det här? Och så skriver du ihop det och lämnar in en liten beskrivning av det projekt som du vill jobba med. Avslutningsvis så skulle jag nu vilja säga det att när ni väl börjar med ert projekt så är det jättelätt att ni tar på er alldeles för mycket grejer. Ni tar på er att göra allt från grunden. Ni tar på er att göra jättestort jobb helt enkelt. Ni spenderar hela kursen med att nästan jobba ihjäl er på ert projekt och man kan ju förstå att ni vill ha resultatet så bra som möjligt men jag skulle ändå vilja påminna er om att inte ta er vatten över huvudet. Snarare så ta sänk ribban lite grann och att ge dig själv tid att reflektera över vad det är som hände i projektet. Reflektera över vad du har stött på för problem och vilka lösningar du kom på till problemen. Så tipset skulle vara att, att inte ta sig vatten över huvudet. Lägg snarare ribban lite lägre och ge dig själv tid att reflektera över situationen som du befinner dig i. Sådär! Det var ungefär allt som jag hade tänkt att gå igenom på det här kursintrot. Hitta en uppdragsgivare, skriv en projektbeskrivning och sen kör ni hårt. Och jag hoppas att ni kommer att tycka att den här kursen blir riktigt kul. Den blir precis vad du väljer att göra den till. Med de orden så tackar jag för mig och så hörs vi genom kursens gång. Hej på er!